இதுதான் Paddon டூர்ஸு. ஸோ இந்த போட்லாம் போகிறோம். இப்போ போர்டிங் ஸ்டார்ட் ஆயிடுச்சு. போட்டில் போகிறோம். ரித்து எவ்வளோ அழகாக ஜாக்கெட் போட்டுக்கோங்க பாருங்க. ரித்து yeah, it's a life jacket. That's a life jacket, Ritu? Yeah. Yes. My mommy didn't have yeah, hold your Jinko and Mermaid. Yeah, but I have two hands. Okay. To hold something. Yes. And finally, emergency exits. Well, it's up to you. Gothenburg grundades 1621 och då var det kung Gustav II Adolf. Redan 1607 gjorde kungens pappa Karl IX försök och grundade första Göteborg på andra sidan Göta älv. Men vi var i krig med dansken och norsken, så Danmark been earlier. The king's dad, Karl IX, made an attempt and built the first Gothenburg on the other side of the Göta älv river. However, we were at war with Denmark and Norway, and so the Danes burned it all down in 1611. In 1621, to protect us from the Danes and Norwegians, we took the help of Dutch engineers to build a well-fortified city. Among other things, we built a 7-meter tall city wall all the way around the city, the foundation of which you can still see on your left-hand side. And around the big wall, we also built a big moat and a dirt bank on our right-hand side. På A, då kunde vi riva stadsmuren, och på dess plats byggde en stor ny gata. Stora Nygatan på vänster sida. Och då gjorde vi den göteborgska lösningen och kallade en av dem för 17 och en halv. And so they made the very Gothenburgish decision to call one of the houses 17 and a half, which is a number above the red door now on your left hand side. Enda halva adress i Sverige idag. Only half address in Sweden today. As far as I know, välbevarad 1800-talspark där man bland annat finner en rosenpark med 1218 rosor. When the city wall was taken down, we gained fertile grounds on the old dirt bank, and so we could found the Garden Society and Park. The park to your right, which is a well-preserved 1800s park, where, for example, you can find a palm tree house right over there, where it's equally warm all year round. From Stråberg, eller Fredrik Reinfeldt. On the outside of the Afi Atkins Culture House, you'll see a picture of Afi Atkins himself. He looks just like one of our old prime ministers, Fredrik Reinfeldt. If you don't know him, Google him. They are very similar. Vi närmar oss nu en gjutjärnsbro från 1875 som heter Slussbron. Och efter den här bron kommer vi göra en skarp sväng åt vänster. Och då kommer vår kapten Kattis komma väldigt nära kanalväggarna. Så om ni vill behålla era armar och ben, håll dem innanför båten tack. Rules will get very close to canal walls. Therefore, please keep your arms, heads and legs inside the boat now extra much, so nothing gets cut off. Jag bara heter Lussbron. Jag heter så att här till höger har vi Luss med ett fattighus och en kanal grävd på 1640-talet. Jag tror färskvatten i stan. So why is the bridge called the Lock Bridge? That's because you'll find a water lock here on your right hand side. This lock leads into the Four Falls River, dug up canal in the 1640s, which was built to get fresh water into the city. Ja, gillar man spårvagnar? Ja, det går en vecka för dig. Jag ser det till och med. Vi har 12 spårvagnslinjer och 200 spårvagnar som trafikerar stans gator dagligen. Vi har haft dem i ungefär 150 år.
Till början var de hästdrivna. Tog det upp 4 hästar och dra en spårvagn. Men idag är de drivna av elektricitet. Well, if like trams in Gothenburg, in the beginning they were pulled by horses. It took 4 horses to pull one tram. But today they are driven by electricity. Nu kanske undrar varför vi... So you might wonder why we have built a subway, a metro system in the city, like they have in Stockholm, for example. And that's because we did not build the city on rock. We built it on mud. And so it's very expensive to dig. Vi närmar oss nu på Brunnsparken, där broarna är extra låga och smala, så akta era huvuden. We're now approaching Brunnsparken, the Well Park Island, and today it's a park I would not recommend for a picnic. Det finns också en intressant sak här i Brunnsparken, och det är Johanna Satin snart på vår vänstersida, även kallad Såningskvinnan. Hon byggdes 1883 som den första statyn i Göteborg som avbildade en kvinna. Hon kommer att kallas Johanna, så hon invigdes på Johannas landskap. It was the first statue in Gothenburg to depict a woman. Den stad Johanna because she was also on Johanna name day. Så där har vi då Johanna statyn. There she is, the Johanna statue. Välkommen till Stora Hamnkanalen, Göteborgs hamn på 1600- och 1700-talen. Welcome to the Great Harbour Canal, Gothenburg Harbour in the 16 and 1700s. Om man kollar upp till höger ser man nu en staty av Gustav II Adolfs egen hög person. Han står där i sin roliga hatt med en fiskmåspappen och pekar ner mot marken så här. För när han grundade Göteborg 1621, då sägs det att han stod just så här uppåt berget, återhällat till vänster. Kollade ut på träsket och sa, här ska staden ligga. Up on your right hand side you'll now see a statue of Gustav II Adolf. He is standing there in his funny hat, pointing down to the ground like this, because when he founded Gothenburg in the year 1621, it said that he stood just like this, up on the mountain Otterhälla to our left. He looked out on the swamp and said, this is where the city shall be. Och har man räknat rätt så inser man att Göteborg fyllde 400 och höjdpunkten kan vara Göteborgs jubileumsfestival i början av juni. Well, if one has done his or her math correctly, you might realize that Gothenburg celebrated 400th festival, in the beginning of June. Längre fram till höger ser vi en tegelbyggnad med grönt tak. Här i Göteborgs stadsmuseum, det var före högkvarter för Ostindiska kompaniet. Det första stora internationella handelsföretaget här i Sverige. Så gjorde massvis med handelsresor till och från Kina. On your right hand side you see a brick building with a green roof. And this is the Gothenburg City Museum. But it used to be the headquarters of the East Indian Company, the first big international trade company here in Sweden, which made a lot of journeys to and from China to trade goods such as tea and silk. Och några år sedan, ungefär 20 år sedan, gjorde man faktiskt en replika av ett av deras gamla fartyg, Göteborg, som har rest jorden runt sedan dess. Och i år kommer i bar på 69:e våningen. Den första kan faktiskt flytta in senare i sommar. Man har redan börjat diskutera lite smeknamnsidéer till Karlatornet. Ja, en idé är Gylfens, eller varför inte Glenpire State Building. Up ahead we have it, Gothenburg's newest skyscraper, the tallest building in Northern Europe, and the building with the most floors in the entire European Union. It will have apartments, a hotel, and a sky bar on the 69th floor. And there have already been several ideas for a nickname for the building. One would be the Zipper. Vi närmar oss nu till den lägsta upp, den andra bron här borta. We're now approaching it towards lowest bridge. It's the second bridge over here. Om vi tar en kik upp till vänster över bron, kanske vi ser en ledtåg av brometer. If you look up to the left underneath the bridge, you might see a tree. That's what the bridge is called. It's called that way because if you don't mind your head,
You will get dry, like a block of cheese. Om ni kollar bakom er ser ni en skylt med siffran 3. Look behind you, you'll see a sign with the number 3 on it. Och det är så många som förlorat huvudet under bron. That's how many have lost their heads under this bridge. Kommer man till Danmark där det finns billig öl och glada människor kan man säga 4-6 dagar ditåt. Kommer man till Stockholm där det finns dyr öl och inte så glada människor. Om man tar sig dit åker man genom Göta kanal med alla dess slussar, broar och akvavitter. Men oroa er inte, det är samma här idag. Welcome to the Göta älv River. If you go 3.5 hours in that direction, you come to Denmark where you find cheap beer and happy people. If in that direction, you come to Stockholm where you find expensive beer and not so happy people. And to get to Stockholm, you need to travel through the Göta Canal with all its locks and aqueducts and bridges. But don't worry, we'll stay in Gothenburg today. Här fartyg. Det här är ett museum. Museet Maritiman. Då hittar man civila och militära fartyg och även en ubåt som man kan gå ner i. On the right hand side you'll see a bunch of military ships and this is a museum. The Maritiman Museum. And here you'll find several military ships as well as a submarine which you can go into. The very big grey ship. This is actually the world's first destroyer with sea-to-sea missiles. Was built in the year 1952 here in Gothenburg. And the ship actually used to have real missiles on board here at the museum. But 22 years ago, when the American President George Bush visited Gothenburg, he got really scared of the missiles. And so they had to change them for plastic dummies, which they still are today. En person vinkar tillbaka. One person waved back. Långt fram ser också en stor röd och vit skyskrapa. Det här är läppstiftet, Göteborgs stolthet. Bygget 1989 som Skanska-skrapan och byggdes som ett sätt att visa att även she has been a success, one might say. The won the award for Sweden's ugliest building not once, not twice, but 7 times. And if you go to the top floor, you'll find a great view. So great that we go to the best view in Gothenburg several times. And that's because idag är en hotell och restaurang. We're now passing the Lilla Bommen Harbor, the small beam harbor. And the most beautiful ship in this harbor is the Bark Viking, the big sail ship up ahead. She was built in the year 1906 in Denmark as 2 years to complete. In the 1940s, she lay in Rotterdam, doing absolutely nothing. And so Gothenburg bought her for only 1 Swedish crown, or about 10 euro cents. And she's been here ever since. Today she's a hotel and restaurant. Yes, Vito. Thank you. On the right hand side you'll now see a beautiful view of the Gothenburg Opera House. Byggdes på 90-talet och varit Göteborgs huvudscen som dess. När den byggdes tog arkitekten inspiration av Göteborgs hamn. Byggde den precis som ett fartyg med pelare som mast. And built it just like a ship, with pillars as masts, round parts showing it's a sail ship, and the front to the left. Vi har nu vänt upp mot vinden, då kan det börja skvätta lite. But don't worry, this water, the splashing water is not dangerous. It's actually good for you. It's said to have a healing, de-aging effect. And you can see for yourselves. I am 75 years old, our Captain Kattis is 93. So you see how well it works. And as a special offer, the water is included in ticket price today. Har man tur, där står SVT Sveriges radio på taket. On your right hand side you'll now see a glass building with the text SVT Sveriges Radio on the roof. Bara filmas populära tv-program som Smartare än en 50-klass och Somewhere to drop their news anchors. Tyvärr kommer vi inte närmare idag, det är lite för höga radiovågor. Sadly we can't get any closer today, the radio waves are a bit too high. På vår höger sida nu ser vi en massa vackra kranar. En gång i tiden de påminner oss om Göteborgs varvsepok. Ja, Göteborg var faktiskt ner. On the right hand side you see a bunch of beautiful cranes.
At one point we used to have over 200 of these cranes, but now only 12 remain. And they remind us of Gothenburg's shipbuilding era. Gothenburg used to be world class in building ships. Sa nej, de är för fula. Så konstnären dumpar dem här istället, så vi kan njuta av dem på våra Paddon-turer. Well, the city of Gothenburg thought the same. The artist wanted to place them in the Gothenburg city center med en Älvsnabben-färja. Det är en av de här ljusblå och vita kanjorna vi ser här bort till höger. Reto, look at the ship. That's the one we came. Ja, bra. From Germany. Då är det inte färgblinda. Och de funkar som Göteborgs spårvagnar. Riktar nämligen en grön flagga där fram till en gratis att åka med. Ja, jag vill bara påminna alla som har barn med sig att de här små visselkursorna på flytvästarna är bara till för... Oförtjänt vågljuset till exempel, svartbelagda hus där till höger. Inga häftigt för sin vågiga vägg. Heated electricity from the city. När man byggde den tyckte man att det inte passade så väl soliga himmel. Och för en gångs skull så funkar det idag faktiskt. Well, when it was built, they thought it was quite ugly, and so they painted a large på räka. The Fish Church is sadly closed this year for renovations. It's set to reopen later this summer. However, it's not an actual church, because in this church you have to believe in God. For beer belly and a six-pack, as far as I know. Vi har nu kommit till slutet på vår tur. Hoppas ni njöt av den. Vi får en riktigt fin dag här i fantastiskt soliga Göteborg. All things come to an end, and so does this tour. Hope you enjoyed it, and you all had a nice day here in sunny Gothenburg. We're going to sit ner tills vi kommer fram till kajen och jag har sagt att det är okej att lämna fartyget. Please sit down until you come to a complete stop, and I say it's okay to leave the ship. Om man har på sig en flytväst så är man inte med när man kliver av. If you are wearing a life jacket, then please hand it to me when deboarding. Om man gillar